11 Oman Flax Mercedes Ballock strax start. Och då släpper startbilen i vägfältet. En relativt jämn start. Nummer 4 Francis Jorda inleder bra. Kommer nummer 6 Bottnas ambassadör och 7 Melby Entré inledningsvis. Galopp i starten har det varit för nummer 11 Oman Flax. Karl-Aikki och 6 Bottnas ambassadör är det som har inlett bra, uppvaktad av Malin Wiklund och nummer 7 Melby Entré runt den första svängen, och det är den sistnämnde som är på väg att överta kommandot. 7 Melby Entré leder, 6 Bottnas ambassadör finns på andra plats. 4 Francis Jorda är trea. Fjärde häst på innerspår är nummer 2 Mikrovik. Först i andra spår nummer 5 Primus Altero. Längre ner i andra spår nummer 8 BTS Viklando som följs av nummer 9 Everest Sisu. Längre ner invändigt nummer 3 Garzone Bab. 500 meter har travats på 12,6. Med nummer 7 Melby Entré främst. Följs i ryggen av 6 Bottnas ambassadör. 4 Francis Jode därefter på innerspår. Först i andra spår nummer 5 Primus Altero. Attacken kommer nu från nummer 9 Everest Sisu. Andra utvändigt 8 BTS Viklando. Från kön påbörjas också ett avancemang från nummer 3 Garzon Öbav. Passerar första kilometern. Farten har bedarrat en 17,5 för nummer 7 Melby Entré. Så nu får nummer 9 Everest Sisu utvändigt. I tredje spår nummer 3 Garzon Öbav. Vi har som fjärde utvändigt också nummer 10 Tritons Angel som följs av 11 Oman Flax. Som alltså hade markförlust i inledningen. 7 Melby Entré leder. 9 Everest Sisu utvändigt. 6 Bottnas ambassadör ryggledaren. 4 Francis Jorda tredje invändigt. 5 Primus Altero tvåa i andra spår. Tredje utvändigt nummer 8 BTS Wikland och invändigt sedan nummer 2 Mikrovik. Mitt på den sista långsidan. 7 Melby Entré. 9 Everest Sisu finns utvändigt. 1500 meter på 16,4. Fortfarande med 7 Melby Entré, 9 Everest Sisu. Kommer attacken också från nummer 8 BTS Viklando som provar ut i tredje spår. Men det är en bit fram just nu till täthästarna där 7 Melby Entré är utsatt för hård press av nummer 9 Everest Sisu. Malin Wiklund och Elisabeth Lundholm är det som är främst när vi svänger in mot upploppet. I amatör SM 2018, invändigt nummer 7 Melby Entré, utvändigt nummer 9 Everest Sisu. 7 Melby Entré, 9 Everest Sisu, fortfarande 7 Melby Entré som har ett litet övertag och kommer att fixa segern. Det är Molly Wiklund som vinner 7 Melby Entré. Diskvalificerad nummer 10 Tritons Angel. Resultat från det sjätte loppet, V75:ans andra avdelning amatör-SM. Här gick segern till nummer 7 Melby Entré tillsammans med Malin Wiklund. Hästen tränas av Mikael Pilström. Skötare är Ida Olsson. Uppfödare Melby Gård och ägare OP:s entreprenad. 7 Melby Entré är det alltså som vinner det sjätte loppet. Gör det före nummer 9 Everest Sisu. Och på tredje plats nummer 4 Francis Jorda. 7-9-4 rätt ordningsföljd och kretsen kring 7 Melby Entré. Varmt välkomna till
vinna cirkeln. Och vi har en annan svensk mästarinna i vinnarcirkeln som ska vara med och dela ut pris. Alice Borslöv som är seglingschampion liksom. Ja. I vilken klass eller vilken båt, hur säger man? I 29er. Och det är? Det är en tvåmansbåt är det som jag har seglat. Vad är det roligaste att tävla i vad är det roligaste med att tävla i segling? Oh, att det händer mycket hela tiden och action från start till mål. Det är kanske en konstig fråga, men sitter du bak i båten eller fram i båten? Jag hänger utanför båten. Du hänger utanför båten? Mm, så jag ser längst fram. Vad kan du om trav? Vad sa du? Vad kan du om trav? Min pappa är väldigt intresserad av trav. Så jag har varit här när jag var liten en gång kollat. Vad kul att du är här. Det var kul att vara här. Alice, är det Bengt Larvik som är ordförande i STAR? Säg vad om den här upplagan. Ja, det blev ju spännande och det var ju roligt att tjejerna tar för sig mer och mer. Och det gillar vi. Hur många SM har du sett nu live? Ja, 54 tror jag det. 54? Ja. Jag är ju 100 år gammal så det passar för mig ju. Berätta om STAR, Sveriges Travamatörers Riksförbund. Ja, det är ju organisationen från Boden i norr ner till Jägersö i söder. Och de medlemmarna som då vinner någonting som Malin här till exempel får de en chans att representera ute i Europa. Kanske i EM eller VM eller något liknande som vi kommer att ta ställning till efter loppet. Och du har även snygga hederspriser. Vad är det man får? Det är en gyllene hjälm och en SM-väst. Kul att ni är här och kul att vi får arrangera det här loppet. Ja, och vi kommer nog att stanna kvar på jobbet nu. Tack så mycket. Tack. Och alltså Umeåkertjejen Malin Wiklund rattar Marcus Pilströms Melby entré till seger. En femårig vallack efter Going Kronos som har vunnit 8 starter av 35 möjliga i karriären. Och nu ska Malin få ta på sig den gyllene hjälmen av Bengt. Grattis! Tusen tack! Trodde du att du skulle stå här? Nej, jag trodde nog inte det som listorna såg ut på förhand, men som det blev kört så ja. Berätta för oss som inte kan så mycket då, hur blev det kört för din del? Ja, men det blev jättebra för min del. Han fick kliva iväg bara den själv kunde öppna, för han blev lite frän när jag laddade med honom på Umeå sist. Så sen att det var jag som kom fram först och fick det överta, det trodde jag inte, men det var en klar fördel för oss. Hur tänkte du kring tempot resten av delen av loppet? Ja, men han blir ju som sagt lite pigg efter vägen, så jag försökte lugna ner lite lämpligt sådär. Det fick jag ju göra ostört, så det var jättetacksamt. Hur var känslan när ni duellerade, du och Elisabeth, upploppet ner? Ja, men känslan var ändå säker. Jag ryckte ingenting förra gången, så jag gjorde det för säkerhets skull idag. För man vill ju inte sejpa bort en SM-seger, så att det var mer för säkerhets skull. Du är amatörkusk nu, men du har varit lärling väldigt länge innan. Berätta om dig själv. Ja, men precis. Det har ju som sagt varit ett litet mellanår i år. Att det gick fantastiskt bra i fjol. Och i år har det tagit lite andra vägar och jag har kört som amatör större delen av året. Men det funkar ju det också. Vi satsar framåt. Hur stor var den här segern? Ja, men det är som jag säger, det är nog största segern. Det är ju självklart att få vinna V75 och vinna en SM-final. Det är fantastiskt. Hur trivs du i de här färgerna? Ja, men det känns bra. Stort grattis. Tusen tack. Och tränare är Herr Pilström som står med blommor och vaser. Och hur mår du nu? Ja, så bra man kan göra. Hur skön var den här segern för egen del? Ja, det behövde vi verkligen. Det var ett tufft år. Det var kul att åka till Åby och få en SM-guld. Vad känner du för hästen? Ja, det är en häst som har haft mycket problem. Och han känns fantastiskt fin nu efter lite problem med magen en länge tid. Så vi har hittat något väldigt bra som har gjort honom så här bra. Grattis. Tack snälla. Jag är en natt på stan, du aldrig ångrar när du får göra något.
Vi tar ett snack med Jörgen Hussein också som slutade trea och då står i alla fall på pallen. Jag ser nämligen att Elisabeth Lundholm är på väg. Hon var ju tvåa. Hur känner du dig? Ja, så här efteråt är man ju lite besviken. Alltså det, men ja, det är ju som det med trav. Hur stort är det att vara med i ett amatör-SM på hemmaplan? Ja, det är ju, för mig är det ju ruggigt trevligt alltså. Bra jobbat. Ja, tack. Och nu studsar Elisabeth upp på prispallen. Hur mår du just nu? Ja, jag har väl inte kunnat mått bättre. Det hade du inte kunnat? Nej, jag klantade mig och drog tussarna för tidigt som vanligt. Som vanligt? Ja, jag brukar alltid dra ut ifall att. Jag borde ha varit kylig, men jag är ju inte det. Hur roligt är det att köra travlopp? Ja, med den här hösten så finns det väl inte mycket mer att önska. Han är ju som en bil. Och vilket äventyr du och din häst har haft den här helgen? Ja, det är sanslöst. Jättefin anläggning och trevliga människor har man mött. Stort grattis, nu ska du få medalj. Tack så hemskt mycket. En stor applåd till ettan, tvåan och trean i amatör-SM. Jörgen Hussein, Elisabeth Lundholm och Malin Wiklund. Vinnare av amatör-SM 2018, Malin Wiklund, som körde 7 Melby entré till seger.